sidorna som är mitt i Ja, vattnet. precis. Det är alltså en sorts mur som man har satt upp för att skydda sig från fiendens skärm. Så om fienden kommer med båtar, då kan de inte komma hela vägen fram för att de kommer fastna på dem med sina, och då kan man ställa sig på stranden och skjuta på dem med pilbågar. Precis, så det är en sorts vattenmur. Museikläder och hålla en egen visning och killvisa. Ja. Vad sa du? Ofta bygger man ju ställa kring kyrkan. Det är just ni börjar och ser och ute. Ja. Det är väl ett slott.
Sen är det mycket Jo, det får säkert volym.